Okej, nu är så här, servern redan nere, eller nere igen, för att EPA är och kör EPA, alltså EPA-traktor, och så det har varit några dagar sedan jag rekordade det som ni precis såg, och just nu är jag på en annan server med Marcus, och det är hans server. Så här har vi byggt, och det här ser rätt nice ut faktiskt. För att jag kör med de här, inte smooth lightning. Kolla nu, kolla detta. Mycket smooth. Och detta. Se. Det här tycker jag ser snyggare ut. Bara eller inte snyggare, men det ser roligare ut. Det ser lite nervig ut, alfa. Så detta är mina mineraler just nu. Ja, det är Marcus också, för han har också lagt in lite här, tror jag. Ja. Diamonden har alla jag har hittat. Han är jätteavundsjuk. Fast jag ska göra en diamond pickaxe åt han nu, så nu är han glad. Det enda som faktiskt inte har mycket av är wood. Jag gjorde 3 stycken diamond, eller golden svärd. Massa iron som jag eldat här, och det här är inget fusk alls. Bara lite TP och warpning. Så här är våran skeletonspawner. Ja, men egentligen det tråkiga med det här är att det är bara vi som är inne på servern. Ja. Det är ingen annan. Vi saknar X-Lens. Ja, eller slår vi saknar spelare. Mm. Och här hade vi en annan spindelspaner precis här emellan, tror jag. Vi tänkte göra en spaner där, eller ja. Egentligen var det Marcus som hittade den här caven och det. Här borta, det är en spindelspaner. Är en vanlig spindel. Här är en cave spider spawner. Och där är en till cave spider spawner. Så vi hade egentligen 5 spawners. Spindelspanen. Den vanliga spindelspanen här. Som jag funderar på att ta bort. Och ja, skeleton. Och den där andra cave spider spawnen där. Och sen en till cave spider spawner här och där. Så 5 spawners, jättenära varann. Nu går fel. Och just nu, det jag sprang ifrån just nu var en slimefarm som vi håller på med. Vi använde inte någon tool, utan har du inte grävt någonting? Okej, där har du inte grävt. Marcus, gräv. här, där den här torchen är. Var är min pickaxe? Så. Här är den här torchen är. Här var det block, akta mig. Här var det block så här. Oj. Runt. Och här inne var det en stor slime. Så från denna torchen tänker vi gräva 12 block åt varje håll. 12 block. Och vi hoppas på att vi hittar eller vi får lite slimes här inne nu. Vi har redan jag har rätt högt ljud. Ja, vi har faktiskt redan så ser jag. Vi har 17 slimes, va? Ja, det har vi. Eller 17 slime balls. Och vi ska göra det 4 högt också. Just nu gräver vi bara 3 högt. Men vi fixar 4 sen. Så vi ses när detta är klart. Och vi vet att det bara egentligen behövs 16 gånger 16. Men eftersom att vi inte är riktigt supersäkra på att det just är här. Jag är rätt säker faktiskt. På att det är så, men det kan fortfarande vara fel. Men ja, jag är rätt säker på att spana slimes här inne. Och ja, vi kommer tillbaks efter det här lite klippet. Och det här är en server då tillfällig. Nej, vi kommer nog spela på den här när X-Lens inte är uppe, som det inte är nu. Och jag kommer ha igång den typ hela tiden. Ja, för han har skaffat en serverdata nu. Som, fast det, jag vet inte om den faktiskt klarar av jättemånga spelare heller. Den ska vara bättre än EPAS. Mm. Så att den klarar typ 20-25 spelare. Om jag du typ... Du menar 0-25? Ja. klarar inte 15 spelare, men klarar 20. Men vi kommer tillbaka efter detta. Så... vi ses. Vi är tillbaka nu och se allt hur det finns. Ja, det tog inte lång tid faktiskt, vi är 2 stycken och Marcus rekordar också, så
EP. Men... Så just nu så gräver jag det tredje, eller fjärde, ja, så att det är fyra stycken block upp. Vilket får stora slimes att kunna hoppa. Och jag har hört väldigt, väldigt mycket. Och det är väldigt många som säger det, att slimes spanar, alltså det spanar mer slimes när det är högre i tak. Jag är inte riktigt säker på detta, men vi vill inte, vi vill liksom ha en fungerande slimefarm som funkar väldigt bra. För att våran, ja, vårt ställe där vi faktiskt kommer ha våran bas är, ja, lite längre bort härifrån då. Så att, ja, jag har ingen mat, eller Marcus har någon mat. Nej, men jag kanske har hemma. Ska jag åka bort och kolla? Ta den här iron pickaxen så länge, medan jag åker och kollar efter mat. Fast jag har all min mat här, tror jag. Och ja, om man klickar på den här så kommer man till zombiefarm. Ska jag visa dem, eller? Ja. Så kommer man hit och så... Ja. Här bakom så är det en zombiefarm. De kommer liksom spana, dras med vatten. Och så åker de med en flod upp hit, bakom här. Kommer ni här, fortsätter i en sån här water extender, man ska säga. Åker upp här, simmar. Och så sen så är det lava här uppe. Allting förstörs och de åker ner. Vadå allting förstörs? Eller de dör. Allting förstörs och de åker ner. Ja, och här har vi lite lillipack som han har lämnat. Hej! Åh, nu hörde ni en zombie. Jag ska se här. Så att här tänker jag glasen. Och det här är mest Marcus. För att... Jag har minibas här och då kommer... Alltså, och så kommer de här och så simmar de. Det är bara en vanlig. Och så, det är något bugg i SMP. Så om han brukar någonting så kommer det komma ut här istället. Och inte här. För att här brukar det inte komma ut. Men han droppar ingenting då. Ja, det är ett bugg så de flyger utanför tuben. Visst har jag inte. Vilket är väldigt snabbt. Okej, jag måste verkligen äta någonting. Vi sa precis bara, oh my god, så här, hur smooth det ser så här ut. Vi är på Moody nu och vi har satt torches uppe i taket hela vägen. Eller jag har gjort det, han har varit ihop massa träd. Och yes, that. Kolla hur smooth det ser ut. Ska jag sätta på det här igen. Det ser bra ut med det här med, men det ser ändå bättre ut med smooth-lackning. As nice ut verkligen. Vänta, är jag på time? Nej. Så. Vad gjorde du nu, Marcus? Va? Gjorde jag något? Jaha, du menar om headsetet? Nej, jag gjorde en sak på det. Ja, det brusar mycket, mycket mindre nu. Gör det? Ja, det är så här lät så här... så, ja, fläkten. Annars. Jo, fast man hör dig mycket mindre så. Nu? Nej. Inte bättre. Men jag vill bara tillägga en sak om ni undrar. Så om ni hör typ att det är vind eller något slags vind, så är det min serverdator. Den står bakom mig just nu. Jag kommer flytta den, men just nu så står den där och den låter väldigt mycket. Man hör den. Ja. Man hör den rätt mycket. Men kan du hjälpa mig? Japp. Du kan se hur det är. Ser ut. Ja, chilla. Jag måste bara hämta tår och så. Cobblestone. Det är viktigt att du sätter torcherna på samma håll. För att annars blir OCD. Du måste ha ner det. Va? OCD. Nu ska vi se. Oj, jävla, det blev lite torch. Hur mycket fick du? Mer än 4 stacks. Det behövs inte så mycket. Jag vet, men det kan vara bra till något annat. Så, vi har tänkt göra klart. Eller nej, för jag gör det i tårar medan jag gör det här. Oj. Så jag förstår inte
varför så många liksom använder lite GQ's texture pack när de kan, alltså när det egentligen är bara för deras server. Jag förstår att det är liksom ser ut så för deras server, men varför jag använder andra folk, det förstår jag inte. Jag förstår inte längre, för jag förstod jag det för att jag tyckte det var bra. Nu tycker jag det bara det är fult när jag har sett andra texture pack. Det sista. What? Alltså vet du, för mig är det bara att kolla. Och så. Det är så jädra tråkigt att inte ha någon spelare mer än du på servern. Det känns så tomt. Det är bättre än ingen. Ja, men det är liksom mycket roligare att typ se chatten fyllas hela tiden med folk som skriver. Marcus? Ja. Det här ser faktiskt jättekul ut. Okej, det ser faktiskt inte lika coolt ut nu med smoothlighting på. Nu ser det, ja. Så ska jag bara ta bort de här. Har du på smoothlighting nu eller? Nej, jag är inte på smoothlighting. Men vi lämnar det här. Så kommer vi tillbaks om... ska se här, en halvtimme kommer vi tillbaks och ska vi kolla om det är några slimes här inne. Så vi ses då. Så vi är tillbaks och vi har inte väntat. Vi har inte väntat exakt en halvtimme, men nästan. Jag har nu precis börjat rekorda. Så ja, jaha. Som ni ser så har jag gjort ett klart hasslet nu. Det här är bara första spanen. Ta det lugnt. Och Marcus har ju klart silikonspanen. Det funkar bra. Kommer inte ta en titt på det nu. Men nu. Åh, jag har rätt. Slime här. Åh, två stora. Jättebra. Det är askigt. Och det är inga, såhär. Jag tar den här på här borta. Åh, det är en i taket också. Så. Som ni ser så funkar det. Och ska sänka lite. Medan jag dör. Nej. Och det är awesome. Hur mycket slime sa du? Eller hur mycket slime har du? Jag har inte lyckats döda dem. Och nu försvann en. Han har på taket. Jag fick 11. Ja, men det är väl rätt bra ändå att det i alla fall det funkar överhuvudtaget. 4 fick jag. 4 bara? Oh. Men alltså, varför slår du inte med svärd? Jag vet inte. Men den fungerar i alla fall. Nästa video, så, eller jag kommer vilja göra det här lite mer coolare, tills men typ en gång. Tycker du att vi ska göra så här så att de åker in, fast nej, det kommer säkert inte funka i SMP. Ingen idé att försöka. Här. Vi kan göra typ en piston där eller något. Här? Ja, det är faktiskt en asgrym idé. Det är en asgrym idé. Men ska det vara en 3x3 eller ska det bara vara en... Och så har man det. Men ska det vara typ... Kan piston dra glas? Ja, det kan dra alla block förutom bedrock och obsidian. Men ska vi ha själva... Vi har själva blocken så här i typ smoothstone eller vad vi nu ska ha det. Och så i mitten så har vi en glasbit. Nej, vi har hela glasbit. Okay. Eller kanske typ, vem bryr sig? Vi fixar det nästa video. Ja. Hej då. Ja, hej då.